Alexander, mördaren Jackie Arklöv fick ju igår sitt livstidsstraff tidsbestämt till 41 år. Mm, så vi undrar hur det fungerar med livstidsfängelse i Sverige, och därför säger vi god morgon till Johanna Björkman. God morgon. Ja, Jackie Arklöv har ansökt om att få tidsbegränsat i 7 gånger. Han har fått nekat alla gånger. 8:e gången så fick han då ja på den. Mm. Varför först nu? Ja, men vi kan börja med att säga det, att det här med att få ett livstidsstraff, det låter långt, och det är ofta långt. Och man har möjlighet när man har suttit 10 år att helt enkelt pröva eller begära att få en prövning om man kan få ett tidsbestämt straff. Och 8 gånger har det tagit då för Jackie Arklöv att få den här prövningen beviljad. Och livstidsstraffet, det handlar ju egentligen om att man ska dels se på allvarligheten på brottet. Man tittar ju naturligtvis på livstidsstraffet som det är ju en indikator på att det här är de allvarligaste brotten. Men när man tittar på om man ska tidsbestämma den här påföljden, så är det Örebro tingsrätt som sitter och har det som ett monopol i Sverige att helt enkelt pröva de här frågorna. Och då tänker de på risken för återfall i brott. Och då tar man ju vägledning från andra expertmyndigheter som uttalar sig om detta, kriminalvården framförallt. Och Jackie Arklöv har bedömts haft en låg till ganska medelhög risk för återfall tidigare. Men nu är det nere på vad man säger låg nivå. Och då tänker man sig att det här ska gå under 3 år nu, ska vi säga, som han har framför sig, att kunna rehabilitera tillbaka honom till verkligheten. Mm. Få in honom tillbaka i samhället så han ska få möjligheter då att komma ut igen och helt enkelt leva ett vanligt liv. Men när är det först man kan få sitt alltså få livstidsstraff tidsbestämt? Ja, men det är när man har avtjänat 10 år. Där har vi en regel. Så man måste sitta 10 år och sen kan man börja söka om detta. Mm. Men återigen, det är inte på något sätt så att man per automatik kommer få tidsbestämt, utan det är den här prövningen, risken för återfall i brott. Och vad gäller just med Alexander-morden ska vi också komma ihåg att det fanns ju 2 medtilltalade, och båda de har fått sina straff tidsbestämda tidigare, och en har blivit försatt på fri fot. Just det, och den andra väntas komma ut någon gång under året. Ja, det stämmer. Mm. Ska vi prata om ett annat aktuellt fall också. Det handlar om 2 poliser som dömts för flera olika brott, och de har överklagat detta. Senare idag så kommer hovrättens utslag i detta. Ja, vad är det här för fall? Det här är ju ett ganska intressant mål. Det handlar om 2 poliser som helt enkelt gör en utryckning till en bostad, en privatbostad. De har fått en del förhandsinformation om vad som har hänt på platsen. De tar sig in i den här bostaden, möter en person som bor där, blir filmade av övervakningskameror i den här bostaden när det används pepparspray och när det blir då helt enkelt ett handgripligt gripande av den här personen. Mm. Vad som är speciellt i det här målet är att tingsrätten då har ju prövat det här. Man har gått igenom allting och man har kommit fram till att de här personerna inte bara har ljugit om eventuella hot som den här boende då, eller den här misstänkte personen hade uttalat mot dem, utan de hade inte heller laglig grund att ens gå in i det här huset eller den här bostaden. Och där inne då, när de använder pepparsprayen, så blir de också dömda för misshandel. Och sen har vi då naturligtvis ett hemfridsbrott med tanke på att de då inte har rätt att gå in i den här bostaden. Så, och kombinerat då med falsk angivelse, att man helt enkelt säger att någon har gjort någonting som inte den personen har gjort, så har de blivit dömda till 1 års fängelse i tingsrätten. Mm. Och idag kommer helt enkelt hovrättens prövning och hovrättens dom. Men nu nämnde du då hur tingsrätten resonerar, och då undrar vi, går poliser, åklagare, domare genom samma juridiska process som vi vanliga människor också, eller skiljer det sig beroende på att de har det här, de här speciella jobben? Ja, men absolut. Och det här målet är ett väldigt bra exempel på det. Nej, det är ju så att jobbar man som åklagare, domare eller polis till exempel, nej, då blir man inte utredd på riktigt samma sätt. Det kommer att vara ungefär samma prövning, men det är andra enheter, speciella enheter som ligger lite vid sidan av de här strukturerna som helt enkelt prövar det. Varför då? Helt enkelt därför att man vill ha en objektivitet. Man vill att det ska vara en rättssäker prövning där vare sig offer eller kanske den som blir utredd ska känna att det är en kollega eller någon annan som kan ha det här ödet så att säga i sina händer. Utan det är helt enkelt en avdelning för särskilda utredningar, heter det, som man helt enkelt använder sig av. Och den ligger lite vid sidan av åklagarmyndigheten, lite vid sidan av polismyndigheten, med utvalda, särskilt erfarna personer som helt enkelt utreder de här brotten. Och det är väldigt viktigt naturligtvis av de skäl som jag sa, för att man inte, vare sig om man är offer eller den som är utpekad, ska känna att det finns någon sorts förinformation eller någon annan hantering som kan vara icke-objektiv. Och det intressanta är ju också naturligtvis så att vi i det här målet till exempel, då hade vi att göra med poliser. Det är ju så att begår man brott i tjänsten så kan det vara, ligga i alla fall i farans riktning, att man förlorar sitt arbete. Och där har vi också en struktur när det gäller de här personerna som är inom rättsskipningen. De blir ofta prövade i ansvarsnämnderna. Det finns 2 olika för polis och åklagare.
Och de här ansvarsnämnderna, de tar ställning till om det som eventuellt är nu misstanke om eller om det blir en dom, om personen kommer att få behålla sitt arbete. Och i det här fallet med poliserna så kom man fram till från polisens ansvarsnämnd att det låg i farozonen att de skulle förlora arbetet. Och då får de också en lägre påföljd när de döms för detta. Så då utreder man också det lite speciellt och separat. Just det, 4 månaders rabatt på fängelsedomen blev det i det här fallet. Precis. Mm. Och sen har vi JK och JO. För det ska man komma ihåg att ansvarsnämnderna och de här andra enheterna, det är ju internt. Men om du som vanlig person blir utsatt för någonting så kan du alltid gå till JO och anmäla. Om man anar eller misstänker att någon har begått något brott i tjänsten. Du kan eventuellt få skadestånd från justitiekanslern om du har blivit utsatt för någonting som inte ligger inom de lagliga ramarna, så att säga. Mm. Så det är en helt annan struktur vad gäller utredningar för personer inom rättsväsendet som begår brott. Mm. Tack så mycket för detta, Johanna. Tack.